Ja, nej men oj, har det börjat? Vilken jävla show. Jo, det är så här, alla mina kära fans. Alla mina fans. Jag är så himla dålig på det här. Men det är första gången som sagt att som alla andra storbloggare så tänkte jag ju också börja videoblogga. Men nu gör jag så himla mycket. Ja, jag tänkte prova på det. Jag ska inte börja med det. Förhoppningsvis inte i alla fall. Men man ska inte säga något, någonting är skit innan man provat på det. Och därför tänkte jag göra det. Idag har inte hänt så himla mycket som alla andra brukar säga. Eller så har det hänt asmycket, men nej, det har inte hänt så mycket. Jobbat hela veckan och så, få in lite bra pengar och så förhoppningsvis. Man vet aldrig. Fått bra beröm på jobbet och så. Folk tycker om mig, jag tycker inte om dem. Jo, det gör jag. De är snälla. De är som man säger om en tjej som man inte tycker är riktigt snygg. De är söta. Detta inlägget är ju lite speciellt tillägnat vår. Alla känner väl lite till honom. Eller jo, det gör nog inte så många som läser den här jävla skitbloggen i och för sig. Men, Lille Munk som är på jobbet nu på Coop. Mycket fördelaktigt och så. Jobbat till 10, jag måste stanna hela dagen idag och det gillar man inte. Första helgen är för länge som man är kvar. Jag ska inte säga, men jag var faktiskt hemma. Inte hemma, utan jag var här förra helgen också och jobbade och så. Det blir inget jobb denna helgen. Och för er som följer denna otroligt numera kända blogg, blivit lite omnämnd i Slits och så, populärt. Så var ju en liten visa som dök upp i förra inlägget och ja, det var väl ganska så populärt faktiskt. Jag vet inte om folk sa det bara var snälla eller inte, men så jag fick ju lite hybris kanske man kan kalla det. Jag tänkte tillbaka på det här gamla fina programmet Dagens Visa och tänkte att det kanske kan vara kul att langa en Dagens Visa. Kommer jag förmodligen jag kommer inte leverera en ny visa varje dag för så jävla kreativ är jag inte. Jag sov ju typ heller. Men som sagt, nu är det väldigt ensamt och då är ukulelen ett jävligt bra verktyg att sysselsätta vardagen med. Så, ja, den ser ju ut så nu. Fy fan, det är mörkt i det här jävla landet. Men den kan fast bilda lite så nice. Bra skit, bra present och så. Harrods, London. Äkta bra skit. Men jag får hoppa bak lite här tror jag, för att det är så himla, annars blir det så skrämmande ljud så ni kan, nu kommer ni nog inte se mig, alla mina kära, men det är ju inget fagert ansikte att se på ändå, så det skadar ju inte att jag simmar ur bild. Du simmar ur bild, Robin. Nej. Usch, cool skepnad. Likt Batman faller jag tillbaka i mörkret. Men, ja, den är lite orepad, men den ska väl kanske sitta någorlunda. Den blir klar för en liten stund sen. Du sa till mig en gång att vi var gjorda för varann. Men sen kom våren och du försvann. Jag står här ensam. Blickar ut över stadens torg. Se på alla människor som går förbi. Ja, där på bänken. Ja, där knyts det kärleksband. Varför var vår kärlek den som brann? Men det var ditt nu. Ja, du älskar väl det. Själv kan jag inte förlåta att jag lät det ske.
himmels blå. Sista droppen och halsen är skör. Tittar mig i spegeln, önskar jag dör. Tillbaks till mörkret, jag aldrig mer igen. I samma bild så syns du igen. Och där står du och avfärdar min hand. Varför var vår kärlek en sån brand? Siggen höll på att ramla ner på musmattan och det hade inte varit så trevligt. Men det var väl det. Det var en liten trevlig, eller trevlig, men ganska trist. Herregud, kan inte skriva en rolig låt någon gång. Men så är det ibland. Tänk på det. Ja, jag loggar ut.